Sändningen presenteras av Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Boråshallen och matchen mellan serieledaren Borås mot tabell 5an Vätterbygden. Det är ett Borås som går in med favoritskapet här ikväll där man har 9 raka segrar i bagaget och kommer göra allt för att förlänga denna svit. För gästarna Vätterbygdens del så hittar man igen på vinnarspåret senast efter 2 förluster då man lyckades vinna i sin senaste match på hemmaplan mot Norrköping med 97-93. Ikväll är det också fri entré och klubben har valt att kalla detta match för basketfesten. Så detta kan ju en extra krydda för att följa denna förhoppningsvis välspelade match här att vänta. Och det är inte bara denna matchen som spelas här ikväll utan vi följs ut av 2 stycken parallell match från Norrköping-Nässjö följt av Södertälje mot Umeå. Och sedan timme senare har vi Jämtland-Luleå och sedan först i morgon så är det Köping mot Djurgården. Tabellen ser ut så här efter 29 spelande omgångar. Vi har ett Borås som alltså leder 4 poäng framför annars spelade BC Luleå. För Vätterbygdens del som är klara för kvartsfinalt spel, men just nu så är det ju tampas om Södertälje om 4:e platsen. Hemmalaget ställer upp med följande lag där man gör några förändringar och någon vi får absolut kolla extra ögonen på. Det är nyförvärvet Alex Semenov som gör sin debut här idag som ska ersätta skadade Fredrik Andersson som drog korsbandet senast. Blir högt intressant att följa denna bulgariska landslagsspelare som har spelat i snitt 20 matcher i sin senaste klubb Balkan och snittar då 10 poäng per match. I Vätterbygdens fall så ställer man ut med följande manskap. Några att hålla extra ögonen på. Det är ju inte minst 99 Jonathan Pelleg, även Mortensen, Rönnqvist och Sabin bara för att nämna några. Men så har vi också profilen hos gästande Carl Engström som är tillbaka ifrån landslagsspelet där han var uttagen i EM-kvalet där man tog sig an Kroatien som blev dessvärre förlust. Men sedan fick replik omgående när man vann mot Turkiet och på de 2 matcherna så blev det 3 poäng för hans del och kommer säkerligen högt upp med självförtroendet inför denna match. Har vi alltså förutsättningarna för att detta ska bli en välspelad batalj och de som ska se till att allting går regelrätt till. Det är domartrion vi ser här i bild som inför alltså nästan fullsatta läktare här denna fredag kväll i Boråshallen som ska se till att vi får en förhoppningsvis välspelad match mellan dessa lagen. Och när båda lagen tar de sista direktiven från vardera tränarbänk så är det ju ett Borås som verkligen har gjort det väldigt bra under denna säsong. Inte minst då på hemmaplan där man förlorade i den premiärmatch man hade då hemma mot Köping. Men efter det så har de, hör och häpna, 14 raka vinster. Och
Man har ju verkligen steppat upp här och förbipasserat BC Luleå och är alltså 4 poäng i försprång när det inte återstår många omgångar kvar inför den kvartsfinalspel som sedan ska stunda. Och då får vi också hålla extra ögonen på nyförvärvet i Borås. Nummer 33 har han på ryggen, Alex Semenov, som alltså hämtar från Balkan. Klubben från Bulgarien efter att Fredrik Andersson skadade sig i den senaste matchen och missar därmed resterande tid av säsongen. Ser vi att Sabin och övriga i Vetterbygden också ändrar planen där man har, det är underdogsfeeling här då när man som sagt kom på vinnarspåret igen efter 2 stycken åka förluster. Det blir ju förlust senast också på bortaplan för Vetterbygdens del. Mot Jämtland med 111-67. Och där var vi igång med matchen där vi har hemmalaget Borås i sina sedvanliga svarta dressar medan vi har Vetterbygden i vitt. Och som vi ser på läktarplats så är det ju redan fullt drag på sitt plats. På Vetterbygdens del så är det ju att hålla jämnt skägg hela tiden med Borås som har ju vinnarmentaliteten då på hemmaplan och då en hängiva publiken här ikväll, Mortensen. Tyres med snabba vändningar. Tigers amerikanaren som snittar 16,5 poäng denna säsong. Ypperlig brytning därifrån Vetterbygden, Mortensen med passningen och där ska det ju vara poäng. Vill sig inte den gången, istället Borås istället med kontringen. Och det gör man ju också, Gutterbergsson. Efter att Vetterbygden hade det strålande läge tidigare att fixa 2 poäng och vill sig inte denna gången heller för Kone Fredriksson. Fredriksson försöker hitta luckan, står på slutet av Rönnqvist, går från 3 men utanför. Det är ett Sabin med boll i rövringen. Kone hittar stilla stående hos någon vitklädda, får ingen hjälp. Kan han fixa detta på egen hand? 1-2, nej det vill sig inte. Fredriksson, han bara forcerar framåt och fixar 2 nya poäng. Detta får Borås. Jag tycker väl att här inledningen så är det lite mer beslutsamhet när Sabin reducerar därefter.
Öppnande passningar. Han går inte mot korgen istället ut för trean. Och det lyckas man ju också. Osjälvis där tidigare. Och ja, Mortensen. Han vill inte vara sämre och fixar matchens första dunk. Assisterat där tidigare utav Adam Rönnqvist. Tejas. Istället Sabin. Rönnqvist. Då får han tre, men hamnar dock utanför. Fredriksson. Han är så snabb när han accelererar framåt. Inte många som tar han i de duellerna. Gunnarsson. Fredriksson visar med hela kroppsspråket han ville ha den. Får den också, men väldigt, väldigt nära att fixa två nya poäng för hemmalaget. Istället är det Sabin som reducerar på nytt. Tejas. Små passningar från en längre hastighet för Fredriksson. Mycket av den kombinationen. Vilket blir en bra slutprodukt för hemmalagets del. Turen, ja, den tar någon hand om i Boråslägret. Davis får den inte. Helt hundra kompispassning, stött Sabin. Mortensen. Och där är en kylig Hermansson. Sabin. Sabin, han går framåt och lyckas också få dit två nya poäng. Och det vill man bara framåt Fredriksson, men ja, det är majestätisk passning och senast så blir det tre poäng. Gunnarsson med det nästa förarbetet och Fredriksson som man minns på näthinnan. Det är två offensivt starka lag här i första perioden. 17-13. Där Borås vann samtliga perioder i den senaste segern. Och Mortensen, han får en, ett finger med på, i spelet och får åt sig bollen tillbaka. Inte lättast denna Fredriksson har bollen och sedan Sabin. Jag sa att det bara är differensskillnad med en enda poäng. Och Gunnarsson, två nya poäng. Och då ska det också bli
straffkast utav det hela. Gunnarsson har visat på bra vilja här i matchen. Den 199 cm långa forwarden. Han brukar snitta på 5-6 poäng under säsongen. En och inlet här. Väldigt bra. Sabin stoppas upp där för hjälp av Engström. Sabin med en lättare boll mot korgen istället för Gutinius. Det blir andra fallen där. Det var på P-lägg 99 och det är Tajas som får ta hand om straffkastet. Vilket han gör med den äran. Fixar en poäng och får ytterligare möjlighet. Vilket han också gör. Marcus Tajas. Och då får P-lägg och övriga. Vitressade chans på nya poäng. Kony. Lisa Fredriksson väl när han har sina överlagkamrater. Gutenius. Får tillbaka den från Fredriksson. Och det är en lång höjboll som inte vill sig väl den gången för de svartpressade. Pelägg. Kony. Sakone tappar balansen och ja, bollen var hamnad. Den här behåller de inom laget skickligt. Väldigt skickligt utav amerikanaren. Ja, då blir det foul istället på Andreas Persson. Persson som gör sin tredje session i Boråsklubben. Han kommer senast från Norrköping Dolphins. Sabin. Han vill utjämna i tillställningen. Och ja. Gör han också där. Gutenius. Han har också ledningen där. 22-23 första gången i matchen. Som han har försättet. Då stoppar man vägen där för... I förvärvet Simeonov. Ypperlig block där. Pass med nytt läge och gör det bra. Chaios är återigen. Det är 1.20 kvar utav den första perioden. Och långa följs av Gutenius. Stoppas där utav Engström. Och då får Engström sin första foul här i under fredagskvällen. Får en ny chans att replikera sig Gutenius, vilket han också gör. 26-24.
Och vi ser där också från båda tränarbänkarna att båda är ständigt upp och rörelse. Och hela tiden involverat i spelet. Där Valle Breda ger applåder att man krigar tillbaka bollen och då återövar man den här. Kontring 2 mot 1, Persson. Straffkast för Persson och sedan också foul för Tyler Sabin. Persson. Sätter sina straffkast och med lite mer än 40 sekunder kvar så är det 4 poäng som skiljer lagen åt. Peleg. Och han är med snabb offensiv där. Snabba, kvicka rör så det är 2 nya poäng inkasserade för Vätterbygden. Det är inte heller många mil som skiljer dessa lagen åt heller, så att det är också en extra krydda här ikväll. Och sedan i den korta pausen mellan period 1 och 2 så kommer vi även delge lite statistik från denna första period, men även då ställningen i de två övriga matcherna, de två övriga parallellmatcherna vi har bjudit på här ikväll. Och sedan har vi ytterligare en starttid 20.04. Då blir det ett straffkast detta för landslagsspelande Karl Engström. Engström. Han missar den chansen alltjämt. 28 lika. Inte många sekunder kvar. Nu måste det komma. Och det gör han också. Det blir 3 nya poäng. Men domarna signalerar. Blir det 3 poäng? Inte med de gesterna. Och frågan är om vi har 28 lika eller 31-28. Här i hallen så står det fortsatt 28 lika och jag tror inte Henrik vill stoppa här riktigt, men nu ska vi öka mål nu. Ja, då verkar det som att domarna var säkra på sin sak och då har vi 28 lika efter den första spelade perioden. Han förstår inte vad du säger. Och då har vi alltså 28 lika i denna match. I övriga matcher så är det slut i första perioden mellan Norrköping mot Nässjö. Där står ställningen 28-13, ledning för Norrköping. Och Södertälje leder på hemmaplan med 26-17 detta mot Umeå. Och i hemmalagets del så är det en Marcus Tiger som har spelat mest för den första perioden. 9.33 har han spelat, följt av Fredriksson 7.21. I Vätterbygden så är det Tay Sabin med 9.37 som spelat mest, följt av Mosa Kohn med 8.05. Sabin poäng bäst hos gästarna med 14 poäng till antalet. Och i Borås är det Tyres med 12. Även annan nämnbart är att
i Borås läget Gunnarsson som annars snittar på 5,1 poäng. Har redan här i den första perioden producerat 6 poäng. Och det kan inte vara med många hundradelar som att inte de sista 3 poängen räknades där för Borås del. Och Engström blockar dem fint, men man återövar bollen snabbt och Gutenius. Där så fixar man 3 poäng. Det är ingen snack om saken i alla fall. Rönnqvist till P-lägg där framme i Boråsläget till Persson. Rönnqvist etta, Frida förlänger den till Engström. Engström som har Gutenius nästan som en ryggsäck. Men nej, inte andra läget kanske. Ja, där är det 2 poäng. Slarvar med bollen i ingen del av Gutenius och där visar Jonathan Boman att han försöker att dra sig undan, men det är svårt när Gutenius kommer i full fart. Och där hade medledaren nya straffkast för Borås. Tenas med nytt läge och ja, med en liten turlig studs där mot korgen så ville det sig väl den gången för Gutenius. Pelägg. Han tar sig förbi och ser nu till att det är Vetterbygden som är i förarsätet. Och Vetterbygden har stått ut väldigt bra här i inledande del av matchen. Man har verkligen inte visat något hänsyn trots att man har då först och främst ett spelskickligt Borås. Och sedan då även där Borås har ju nästan en extra spelare på planen i och med publiktrycket. Rönnqvist. Tappar man bollen Persson. 4-2 läge. Han tar nästan det. Det är till det svåra alternativet. Och hittills för nyförvärvet Simeonov har det blivit 4-56 i speltid, men inga poäng inkasserade, men det gör det för Persson. Ja, då är med så är Persson uppe på 5 poäng här den afton. Han är också säker där när han fixar straffen därefter. Rönnqvist studsar nästan ut från korgen när han får tillbaka bollen. Hel Eriksson hittar passningsalternativet till Engström. Engström i Sabin. Hela tiden blick mot målet och
samma med det. Och slutet där gick kanske inte. Några sekunder extra med Persson. Fixar tre nya poäng väldigt kort därefter. Och publiken har verkligen varit med alldeles från sekund ett. Och han är otroligt stark där, Engström. Under korgen där han är längst på planen. 2,16 meter han i höjden. Och sen lägg därmed till armarna, så det är väldigt ostoppbar. Spelar den under korgen. Gaffbertsson blir faulad där från Mosakone. För amerikanaren från Coastal Carolina. Han har straff, missar första. Och vi ser direkt att Persson här oroar Rönnqvist. Sedan så hamnar bollen var då. Kohn i andra läget. Och vill krigarna om bollen. Gutenius vill framåt, men då stannas han upp där från Sabin. Och man får ju inte ge alldeles för stora yta att laborera på för Sabin, för kommer poängen rassla tips som tätt. Gutenius. Och nästan metern kvar fram till linjen. Och då har vi nästan spelat halva andra perioden också. Där först alltså slutade 28 lika. Och det är fortsatt bara ett poäng här nu som skiljer lagen åt. Sabin. Kone. Han tar sig förbi sin markering där framåt av Davis. Och trots att Davis sträcker ut sin fulla längd där så är Kone snäppet vassare den situationen. Och två nya poäng. Tenius tillbaka till Johansson. Johansson. Och sedan vidare till Dandre Davis. Lite speciellt konststycke där från Johansson. När han först fick den till Tenius och sedan vidare. Kone. Persson. Persson hittar Luka framför, nästan helt fri där på vänsterkanten. Blir en lång passning sen därefter. Till Helle Eriksson, väljer dock att lugna ner spelet lite grann. Lägger tillbaka till Sabin. Sabin som vill annat. Han vill bara framåt och thank you.
Gunnarsson. I de andra parallellmatcherna så har vi Norrköping mot Nässjö. Den ställningen står 31-16. Sedan har vi Södertälje mot Umeå 37-25. Som ni även kan se här på SPL-play. Och sedan med start 20.04 så är det Jämtland mot Luleå. Offensive foul och Kahn är helt missförstående över det beslutet. Söker den långa blicken mot domartrion. För inget gehörs. Och ingen av lagen har heller tagit någon timeout heller. Så, vilket kan det vara att ledarna från båda tränarbänkarna är ändå relativt nöjda med hur det har sett ut här. Det var ett väldigt poängproduktiva lag här. Ut mot 50 poäng alltså, då har vi inte ens spelat halva matchen. Fredriksson. Guthbertsson. Som hade foten på linjen. Då är istället Rönnqvist. Seiben. Även Mortensen tillbaka i spel. Guthbertsson får en foul i det läget. Nej, vi har 3.25 kvar på klockan. Rönnqvist. Mycket rörelse på Sabin. Sabin som får bollen. Och Sabin med nya poäng. Fredriksson. Islänningen. Där har Rönnqvist som ett plåster. Och gör så att man störs där utav passningsmottagningen från Gunnarsson. Sabin. Snabba kvicka vändningar. Istället hamnar den hos Davis. Fredriksson. Fredriksson. Har två man emot sig, bland annat då Mortensen. Och sedan tillbaka. Ett gediget hemåt jobb där från Chaios. Och då kan Davis avancera framåt. Och igen så är det att Mortensen bara lyfta på hatten. Med två sekvenser på omgående så har han varit där och brytit passningen. Vilket sedan har förhållat till att man har kunnat gå framåt för Vetterbygdens del. Engström andra gången. Inte då heller. Nu har det gått någon minut här. Varför vi berömde poängproduktionen från båda lagen. Lite sämre nu här. Och då får han mitt i famnen av Hermansson.
Och då går vi sakta mot säkert mot den avslutande minuten här i den andra perioden. Och så även sätta punkt för den första halvan utav matchen. Engström. Engström som ser till att bland nya straffkast. Här blir det inte. Sabin. Hela tiden rör sig Mortensen. Tre sekunder kvar på klockan. Nu måste man få lite anfallet. Sedan Mortensen på returen. Chaios. Är inte 100% i passningen om Amar Rosen rasar den för tränarbänken. Och då är det Vetterbygden, om jag hörde rätt, som tar med att det skedet. Heter Vetterbygden som är just nu i ledningen matchen. Det är 2 poäng, 47-49. Och ja, på förhand var det kanske inte jättemycket som talar för att man skulle gå segrande i striden. Men de verkligen lyft sig här och gett serieledaren Borås en tuff uppgift här idag. Inför denna basketfest där det är och har varit fri entré för alla basketintresserade i Borås och även utkanten. Som just nu hemma publiken får se sitt lag i poängmässig underläge. Det är väldigt mycket baskettid kvar. Då var matchen igång igen. Mindre än 23 sekunder kvar på klockan. Ja, man allt här för att utnyttja tiden så mycket som möjligt och behålla bollen inom laget. Sabin. Letar där för avslut. Gör det också. Tvåan vill sig inte där. Utan tiden har gått ut. Och Vetterbygden tar en ny timeout också. 4,5 minuter, förlåt, sekund kvar på klockan. Där i de övriga matcherna som vi har parallellt då här. I och med timeouterna för Vetterbygden så har vi Norrköping, Nässjö 43-20. Och sedan Södertälje, Umeå. Där matchen står 43-35 där det är cirka 1-2 minuter kvar utav de båda matcherna, så den är lite före dess andra. Jag vet, byggens del så är det Taylor Sabin som har varit poängproduktivast med sina 24 poäng. Och sedan därefter får vi nästan leta med kikare efter Kony. Han har också gjort en bra insats, men om man jämför med Sabin har han gjort 8. Sedan Engström Peleg på 6 poäng. Innan man i Borås del har man haft lite mer utjämnat i poängkolumnen. Där Tyres leder med 12 poäng. Sedan följt av Andreas Persson på 11. 4,5 sekunder kvar. Ska man lyckas? Tror
Trygg ut sin ledning här och inför den lite längre halvtidsvilan. Mortensen. Och nu haglar timeouterna. Där vi tidigare var inne på i sändningen att ingen av lagen hade tagit någon och nu. När det återstått mindre än halvminuten kvar så har Vätterbygden tagit i en timeout och sedan Borås därefter. Ja, men nu har 3,3 sekunder kvar att uträtta något framåt där man har i basketvägen och god tid på sig att lyckas kanske kvittera och möjligtvis också gå med en poäng om det vill säga väl för deras del. Och hittills så har ju nyförvärvet Alex Simeonov en nolla i poängkolumnen och speltiden 7.32. Men det är ju som sagt inte det lättaste att komma in i ett helt nytt lag och kasta sig in i helt luften här. Inför sin nya hemmapublik. Står man parkerar väldigt brett inom det svartresselaget laget sätter spelet igång här. Nu måste nästan avslutet komma, gör det också och bollen hamnar inte i korg. Utan vi sätter punkter från de två stycken väldigt välspelande perioderna också även första halvlek. Vi har ett Borås som ligger under med två poängsdifferens på hemmaplan mot Vätterbygden. En välspelad, underhållande basketmatch som vi alltså har ännu mer att bjuda på här under denna fredag. Vi tar en liten paus härifrån Boråshallen och återkommer igen med den tredje perioden som stundar. Sändningen presenteras av Pojkar 06,
Tack ska ni ha.
Sändningen presenteras av Då ska ni vara hjärtligt välkomna till Boråshallen och matchen mellan Södertälje mot, förlåt, Borås ska det vara, förlåt, Borås mot Vätterbygden. Vi har 47-49 på resultattavlan och highlightspaketet vi har hämtat ifrån den första perioderna. Och här är ett paketet då vi har hämtat från de två första halvlekarna. Det var då en match där bulledagen följdes vandrar åt alldeles från sekund nummer ett. Och vi får be om ursäkt för det tekniska strulet, men vi kan i alla fall förkunna att Borås leder hemma. Ligger under, förlåt, mot Vätterbygden med 47-49. Och vi får be om ursäkt för det tekniska strut vi hade här inledningsvis i pausen här. Men matchen är i alla fall igång. Det är ett Borås som ligger under på hemmaplan mot Vätterbygden. Där vi har Vätterbygden i sina sevaliga vita dressar mot Borås då i helsvart. Och Borås och Vätterbygden, de har ju tampats vid sida hela tiden längs matchen. Och inför storpubliken alltså får man se att det är ett underläge för hemmalaget, Sabin Guthbertson. Chaios. Sen till Davis. Fredriksson transporterar det framåt och där var Mortensen och förser bollen. Mortensen som vidare passar den sedan till Engström. Som ger tummen upp till sin kamrat efter passningen och dunkar dit två nya poäng. Guthbertson. Får inte några nya poäng utan resulterar istället i en foul. Och i de andra
matcherna då som spelas. Då har vi två matcher alltså. Det är Norrköping-Nässjö 48-30. Där har man redan spelat drygt 4 minuter utav den tredje perioden. Och 3 minuter in i tredje perioden för Södertälje-Umeå. Där står matchen 58-45. Sabin. Skapar man sig lite poängmässig differens. Detta favör till Vätterbygden med Rönnqvist. Sabin. Det är alltså där med 9 poäng. Ska det bli ytterligare fler här? Ja, det gör man. Engström. Använder sin kropp och tyngd. Och då är det 11 poängs ledning. Och det går nästan som ett sus här inne på arenan där man förväntar sig inte alls detta. Det är från sitt hemmalag, Gustafsson. Jag faular på dansk dynamiten Mortensen. Mortensen som har posterat 3 utav de 4 senaste matcherna över 20 poäng. I den senaste var det mot Norrköping, 21 till antalet. Gaffbertsson med 1 poäng som sedan blev 2. Peleg. Mortensen. Försöker hitta till ett avslut, gör det också. Stannas upp där istället så blir det svart resalboll. Tajas. Och 2 poäng för Tajas och Boråsläget. Han tar sig framåt och ser till att man kryper närmare poängprotokollet. Med ett skraftkast på sig där han gör det med den äran Marcus Tajas. Tajas är det också. Poäng bäst hos hemmalaget. Så får man också bollen. Fin brytning där. Ställer Tajas återigen på nytt. Och bollen seglar inte in i korgen än. 2-3 där så går den in. Andrew Davis. Och kolla på den då från Adam Rönnqvist. Han står ju nästan 1,5 meter bakom linjen. Han ser till att vi har 3 nya poäng. Och lite med Gaffbertsson här också i andra halvlek och inledningen på tredje perioden. Sabin. Han är själv säker när han går mot korgen och det är inte så konstigt att han snittar över 20 poäng. Fredriksson. Också en höj boll som Engström. Och kanske heller den tuffaste närkampen mot Davis innan. Och Marcus Tejas tar på sig sin första foul i matchen och Jonathan Peleg steppar fram. Peleg som gjort 6 poäng hittills under matchen. Ja,
man annars ut på rör sig mot 10 poängs snittet annars under säsongen. Får de med lite revansch där han missade för sig denna, men han gjorde bara 4 poäng i den senaste matchen. Vilket den sämsta noteringen på de 5 senaste. Men har producerat mer här, 7 totalt. Och just mot Borås, då fick han ju verkligen att lossna senast. Genom Tampeleg när han stod för antalet 20 poäng. Inte för mycket, alldeles för lite kraftiga. Det är avslutet och Sabin lite oförstående där för en stund i alla fall. Han såg inte att det skulle bli några favörer och bollar för de svartdressade. Rösa för en stund hos hemmalaget. Brytningar från Helge Eriksson. Och ett eller där för Gunnarsson. Engström vidare till Rönnqvist. Rönnqvist signalerar och han vill ha sina medspelare. Javis med det första foulen i matchen. Och sin del. Rönnqvist går för tvåan. Han har läget. Gjorde Engström nästan allt han kunde för att ta sig an den bollen istället här för Fredriksson. Och signalerar också där att han vill tända till sin övre lagkamrater. Och det blir allt mer tryck här inne i Boråshallen. I den lilla spurten där man fick poängmässigt för Vätterbygden. Rönnqvist, där tar du stopp. Och det är Simon Gunnarsson är högst upprörd. Och han ser, var ska han egentligen ta vägen? Han ser att han inte kan göra sig helt och hållet osynlig. När Rönnqvist var där framme. Ja, det är den sistnämnda som får 2 straffkast. Rönnqvist. Sätter första där man uppe på 6 poäng. Ska det bli ett sjunde här ikväll. Blir det också. Fredriksson. Lite mer överbelastat på vänster kanten, lite mer öppet till höger. Chaios. Det är kanske lite större där i momentet av Engström och sedan Gunnarsson med brytning. Om man får ta med anfallet hos Vätterbygden. Hermansson. Fredriksson. För att hjälpa av Gutenius som stannade för försäkringen för ett av byggens del.
Rönnqvist tillbaka fint till Conny. Bra speluppfattning. Lite sämre avslutet. Och då är det 3.51 kvar utav den tredje perioden. Och det är Vetterbygden som alltså leder på bortaplan här i Borås. 58-67. Eftersom man stack ifrån lite, var väldigt produktiva. Utenius sedan vidare till en lagkamrat. Fredriksson. Lisa Sörenqvist. Med gesterna kanske. Något man har gått igenom i pausen. Inte verkar synas där istället. Och Andreas Persson. Forcerar framåt och fixar där med två välbehövliga poäng för deras del. Det är en kvist, Kone. Gutenius uppe på tre stycken. Fouls och Kone med straff. Och Hermansson. Intentionen var att hitta Hel Eriksson. Men den läste man Marcus Tyers. Och även här Fredriksson. Och det är en fin block där. Från Boman. Han läste den fullständigt. Fredriksson får en ny chans här. Vilket han gör väldigt bra. Och Sabin återigen. Nästan självskriven. Från tre poängen. Sabin. Nu är nya poäng för hans del. Han gör Matt defensivt ypperligt jobb där. Fredriksson! Marcus Tejas med fanspelningen och sedan Hermansson med otillåtna medel där framme. Och det är mindre än två minuter kvar utav den tredje perioden. I övriga matcher från Varpalmen 2 så har vi Norrköping, Nässjö 62-63. Och sedan det över Södertälje, Umeå 66-54. Och i matchen som startade 4 minuter över 8, Jämtland-Luleå, där står matchen 22-16. Och det är väl en match, den sist nämnde då, som kan få lite koll på i Borås. Där man har just nu BC Luleå som utmanare om första platsen. Men då har man en viss Sabin som kanske står i vägen. Det bara haglar i polängkolumnen för hans del. Över 30 poäng har han gjort. Oh.
Fredriksson. Han sätter andra också. Kjell Eriksson. Kjell Eriksson, 50 sekunder kvar och det är en fin ypperlig block där. Från nyförvärvet Semjenov. Och där har väl han presenterat sig för sin nya hemmapublik. Blockas man av Sabin. Fredriksson! Då får han passa sig lite i skinnet där Hermansson uppe på fyra foul. Och då har vi ytterligare en period att avvaka framför oss. Och det finns det en risk att man kanske blir lite mer defensiv i tänkandet i basketspelandet, något som huvudtränaren Balibrea säkerligen har full koll på. Fredriksson satte de två första i straffkastet, missar nu den första här. Men sätter den andra. Framme Johansson. Punkt markerar Rönnqvist. Och det är det offensiv foul också. En som drabbar Jonathan Boman, hans andra foul. Får man en chans här att se till att poängskillnaden är mindre. Johansson, Gutenius, går bollen på ett snöre. Persson! Och det gör han också. Stensäker. Två sekunder kvar. Av bollen. Men skickas inte iväg utan det är bara tre poäng. Vilken nagelbitare detta kan bli. Där det är alltså tre ynka poäng som skiljer lagen åt ifrån de tre perioderna vi har ytterligare igen. Att avvaka kanske kan bli mer. Och det är även slut i period nummer tre mellan Norrköping och Nässjö. 64-36 i den ställningen. Period nummer fyra har redan smygstartat i Södertälje där man fortsatt alltjämt leder hemma mot Umeå 72-56. Och sedan den övriga. Och som vi ser alltså där Norrköping och Södertälje som är i poängledning följt av sedan då Jämtland som leder fem ynka bollar mot Luleå på hemmaplan. Men då spelar man då i den andra perioden som mycket kan ju hända där när de sätter punkt för den tillställningen. Och sedan så har vi match då på lördag mellan Köping mot Djurgården där det alltså starttiden är 16.04.
Och inför den avslutande perioden så förkunnar man ju även att 2490 har tagit sig till Boråshallen, vilket man får absolut se som godkänt här. Där man alltså hade fri entré inför matchen. Och det är en bra basketmatch också som publiken har fått bevittna här ikväll. Johansson. Den avslutande perioden. Och det inleder man. Semyonov med sina första poäng. Tre stycken blir det. Och då har vi 74 lika. Assisterat där innan av Johansson. Bryter man den passningen istället här. Då fixar man två poäng. Andreas Persson. Och det var Vetterbygden som inledde bäst i den tredje kvarten. Kanske är det här för Borås del i den efterföljande. Ja, Borås gör ju allt för att säkerställa sin första spade i ligan. Och för Vetterbygdens del så är det ju topp fyra man just nu har siktet inställt på. Båda lagen är sedan tidigare klara för kvartsfinalspel. Enqvist sedan, ja, det, han är ordentligt till den Engström. Chaius. Används av långa Gutenius. Semyonov. Rönnqvist. Ryggen hade han nästan Johansson som ryggsäck. Vidare tar den till Sibin. Och Sibin då. Då gör han nu sin poäng. Bästa match. Sedan tidigare så hade han sin bästa i mot Jämtland. 35 poäng gjorde han då. Den 30 december. Men här ikväll är han oss uppe på 38. Och då återstår det ju väldigt lång tid i basketmatchen till. Står alltså nästan för 50% av poängproduktionen för gästerna. Rönnqvist. Och Johansson är där uppe. Sabin visar där att han vill ha bollen i en slutleden. Stannar sig uppe här istället Rönnqvist. Nu stöter vi Engström. Engström som tar sig tillbaka med bollen. Pelägg. Får man jobba hårt där i defensiva jobbet. Semyonov. Mistar från Vetterbygden. Gutenius visar där. Han vill ha bollen längst bort till höger. Får den först där. Vidare passar den till Persson. Persson. Gutenius. Semyonov får Gute på sig. Sätta trean på nytt. Och utanför. Och det är det laget som har... Och har... Nervarna under styr som kommer att gå vinnare. Då står det Persson. Och den blocken. Får Mortensen. Han visar ingen hänsyn där bak. Och det är hans fjärde foul. Två stackars, Andreas Persson.
Andreas Persson. Två straffkast försök. Ja, det var marginal på första kastet, men inte andra utanför. Istället får man ett läge här i form av Semyonov. Och då går bollen tillbaka till Vetterbygden. Kvist. Fixar två nya poäng för Vetterbygden och får även straffkast med sig. Sex och femte kvar alltså i matchen. Eriksson, Gutenius. Och Gutenius tar framme. Och då är han uppe på 7 poäng. Rönnqvist rör sig där för Mortensen. Vidare transporterar till Sabin. Har han ens nervokan? Det är frågan. Han är inte många bollar från tre poängen som inte har gått Sabins väg. Minnas 6 minuter kvar och kommer med 2 nya poäng. Fredriksson får nästan en knuff för den duellen, men tittar tillbaka balansen. Och Chayos utjämnar där med ställningen 84-84. Och trycket ökar mer och mer inte med tanke på Persson. Och det blir en svart dressad boll. Adam Rönnqvist tog på sig första foulen denna fredag kväll. Sabin uppe på 41 poäng. Är nästan helt osannolikt. Sabin. Det kommer att bli fler poäng kanske här. Det gör han inte.
Vi ser det Fredriksson. Och då blir det högintressant här i slutskedet utav matchen, hur detta kommer att arta sig där. Efterbyggnaden tog timeout i matchen. Där lagen och då bara skilt i första perioden 28 lika. I andra så vann Vetterbygden 21-19. I den tredje vann man med 25-14 och sedan här 13-10 till Borås. Så att detta kan ju avgöras på absolut sista hundradelen. Och där är det väl här för Bellebreas grabbar som... ja, de har gjort det bra här ikväll. De har några SC-rockarmen att tillgå här. En spelare som Sabin kommer ju absolut få mer och mer markering emot sig här i slutskedet utav matchen. 41 poäng har han producerat av de 84 som han har gjort i Vetterbygden. Kone. Första. Har dock två straffkast till på sig. Och gör också 86 lika. Lite mer än 4 minuter kvar. Mycket kan hända, mycket återstår. Marcus Tyers 2 nya poäng. Kone. Släpper det till Rönnqvist. Rönnqvist med 3 poäng. Och det är nästan precis som att det ena laget inte har med sitt anfall. Det är inte heller det andra i efterföljande anfall. Och sen är det vice versa när väl ena laget gör poäng. Det gör man i det andra. Marcus Tyers. Även han vill inte vara sämre där med poäng väst i hemmalaget. Över 20 poäng han producerat. Rönnqvist. Kommer till ett anfall. Fredriksson, bryter man passningen. Och var hamnar den någonstans? Och det gäller det att hålla känslan under styr. Man tycker att Tyers var alldeles för bustört. Ja, det är den andra fannar ikväll. Det är straffkast att leva för gästande Vetterbygden. Och vinner sig dramatik, så har ni absolut valt rätt match för de andra matcherna så kommer Norrköping vinna. Just nu 80-49 står resultattavlan på och sedan Södertälje Umeå 87-66 i de två parallellmatcherna. Sabin. Inte den lättaste uppgiften när
Det är stort sett alla här i hallen buar när amerikanerna släpper fram och sätter straffkastet. Han har genomgående hela matchen visat att det är ingen namn på den killen. Nu kommer att Peleg också. 91 lika. Och även andra. Eriksson. Gesterna är kanske någon variant som är inövad. Gunnarsson tillbaka längst bak till Fredriksson. Chajus finns där också. Gun på ett eget bevåg. Kone med bollerövringen. Vidare till Sabin. Då tänder man publik till hemmapubliken också. Rönnqvist. Sabin. Lite stilla står nog som vitklädda. Sabin lite ensam. Och Sabin hittar ändå en väg framåt. Ja, man kan inte stoppa honom här ikväll. Och nu är det timeouttagen för hemmalaget Borås som är i underläge alltså. Och har fått en tuff uppgift här ikväll. Och man har ju 14 raka segrar på hemmaplan i bagage och bara en enda förlust. Det var ju premiären mot Köping. Och ska denna svit här bräckas utav Vetterbygden, det är frågan. Men det har ju varit jämnt i deras tidigare hemmamatch också Borås. Borås som förlorade den fjärde perioden mot Köpingen den senaste hemmamatchen. Då vann man i och för sig den med 88. 88-77. Det ska man i så fall förlåna, det är frågan. Lite mer än 2 minuter kvar, 3-poängsledning. Detta får Vetterbygden. Och då måste man sätta läget. Och Davis återövar bollen. Inte en trea. Och då råkar han på en smälla också, Hermansson. Tredje foulen för Davis. Han var på kort tid. Och då får danska Mortensen straffkast. Kan man göra allt att störa Mortensen. Fart nytt läge att fixa ytterligare poäng, det gör han också. Den har han uppe på 4 totalt. Fredriksson. Fredriksson. Kurtbertsson! Ja, det är majestätiskt lyft han får på den bollen. Och därmed nya poäng för Boråsläget. 96-94. Allt jämt ledning för bortalaget. Då har vi Rönnqvist med boll. Det faktas hårt där först av Fredriksson.
Sen har Davis, Rönnqvist hittar ändå ett avslutmöjlighet. Och Kornisen på returen. Och sedan smäller det väl Rönnqvist som delar ut den. Det är det inte, utan det blir offensiv foul på Davis. Nej, gäller att ta huvudet kallt, gäller inte att ta på sig. Öga offensiva foul i onödigt läge. Sabin. Små kvicka rörelser så att jag hittar avslutsmöjligheten. Och det är Persson som har fått den svåra uppgiften att stoppa amerikanaren. Sabin har gjort 44 poäng här ikväll. Utav de 98 där Persson också får sin fjärde foul. Sabin var framme. Så han om straffkastet är väldigt kyligt. Ska de också gå mot tresiffrigt? Det gör han också. Avslutar den minuten. Det är 6 poäng som skiljer lagen åt. Också bli nervöst på läktarplats. Adamannas har varit en sjätte utespelare. Sjunde förlåt där man... Ska ni göra allt att vända på steken. Fredriksson. Lägger han får trea, gör det också! Andreas Persson. Och det är jätteviktigt att man sätter sina 3 poäng här i slutet. Och det blir också straffkast för Davis i synnerhet. Det är 8,7 sekunder kvar. Lite av basketfesten här ikväll. Visar man också där hur... Många straffkast man får på sig i Boråslägret. Och i samma veva så tar Vetterbygd en timeout. Jag vet inte om det blivit någon misskommunikation mellan sekretariatet och Ballibrea. Som signalerar där lite att har jag tagit timeout? Ja, något i det fall som upprör spanjoren. Men timeouten i alla fall tagen. 35 sekunder kvar utav matchen. Där man just nu leder alltså med 3 poäng. 100 mot 97. Och då har man ju straffkast också i Borås som kan göra att poängdifferensen blir mindre. Vetterbyggens del så är det ju Sabin 46 poäng och sen en Rönnqvist Kohn som är de som kanske ska vara segerreceptet här ikväll och för Borås del så är det Tejas med 23 poäng
Sedan följt och tättare efter Persson med 22 och Fredriksson med 19. Där det är förstnämnda Chaios som får två straffkast på sig. Och de har även flyttat tillbaka klockan lite till 43,5 sekund kvar. Missar han första i alla fall, men får en ny chans från samma position. Men den sätter han. 98 mot 100. Det är Peläng med bollen. Det är ett anfall för Vätterbygden. Rönnqvist, Fredriksson är där uppe och stör, oroar. Nu vill man bara på tiden. 10 sekunder kvar, bollen i ägo. Sen måste avslutet komma. Rönnqvist och Tigers bakom ryggen. Lägger den till Seiben som går för 2 poäng. Och det gör fixar han också. Amman har inte alls koll på Seiben ikväll. Får bra ställ. Och Seiben är lurig. Där han nästan har 2 stycken i sin markering, men är det alltså övriga lagkamrater som också hjälper han väldigt bra här ikväll. Och för Borås del, då är det bara att släppa på Amrom, så finns absolut ingenting att förlora. Här är slutskedet utav fredagsunderhållningen där man ligger under mot Vätterbygden alltså med 4 poäng. Ja, det är sånt där man har tränat för och om man har någonting här att operera framåt. Det minsta av Chaios, även Persson och Fredriksson. Det är 3,9 sekunder kvar. Det är Borås som ska sätta igång spelet igen. Chaios. Gaffbertsson. Får nästan väldigt enkelt där. Träsa förbi 2 stycken vitt dressade. Och nu haglar också här timeoutarna. Vätterbygden alltså inte alls långt ifrån att sätta lite grus i maskineriet för Borås del. Borås har ju inför en match 14 raka hemmasegrar. Och ska det ta slut ikväll? Ja, det är frågan. Vätterbygden verkligen har varit ett bra motstånd här ikväll. Och där man varit med alldeles från minut 1. Och inte tillåtit heller Borås att operera alldeles för mycket där framme. Komma 5 sekunder kvar. Det är Vätterbygden 2-målsledning. Det är de som sätter igång spelet igen. Och det är en vilt jubel. De gör allt nu i publiken för att störa, vilket man också lyckas med. Gaffer Persson
Chans på trean. Vi satte den gången. Returen hamnar var då? Här, Chayas. Och han fixar 3 poäng. Han fixar det. I absolut sista hundradelen. Så fixar Chayas 103-102. Och man kan knappt tro sina ögon hos Svetterbygden. Vilka glädjescener här i Boråshallen. Och det är Marcus Tejas som blir segerorganisatören. Vilken match här ikväll jag har fått bevittna. Och vilket tryck. Jag hoppas att det går även får Milla Sina hos TV-rutan. Alla lagen har följts åt sida vid sida. Och det är ju sådana här scener som gör att man vet varför man älskar sport. Det kan vara lika grymt som förlösande. Och det är Marcus Tejas och övriga Borås. Ja, vilka glädjescener här vi har fått se framför oss. Och trots storspelet utav Chalo Sabin så är det Marcus Tejas som är den lilla kryddan för hemmalaget Borås som gör att man går segrande ur striden och gör att man fortsatt allt jämnt har första spaden och försprånget nu till 6 poäng framför BC Luleå. Och i de övriga resultaten här idag så var det ett Norrköping som vann 89-56. Sedan hade vi denna jättematchen Borås-Vetterbygden 103-102. Och sedan storseger för Södertälje mot Umeå 93-66. Halva matchen är spelad mellan Jämtland-Luleå. Där står ställningen 42 lika. Och sedan först imorgon så möter Köping-Djurgården står till 16-4. Och i omgång nummer 31 så har vi då Djurgården-Luleå som startar först på tisdag. För de som vi har lagt här idag så är det Vetterbygden som tar sig en Södertälje på onsdag. Och parallellt då är det Borås som tar sig an Nässjö på bortaplan. Detta vill ni absolut inte missa. Alltså när vi tackar för oss ifrån Boråshallen och vilken match vi fått se där allting avslutades alltså på sista hundradelen. Det var ett Vetterbygden som ledde större delen utav sista halvan, men Borås hade ju den avslutande växeln, vann med 103-102. Och vi som varit med i sändningen tackar för oss och ni får fortsatt trevlig fredag och en start på helgen. Hej! Sändningen presenteras av